låten, vad har ni? She's a woman. Hur låter den? Det kan inte jag. Nej. Men jag sjung lite. Jo, nynna, nynna lite. Jag är olik. Nynna, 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 nynna. Nej, men nej, det tar jag, vi ska kolla. Någon annan? I feel fine. Oh, den är bra. Ja, oh, det är den som handlar om där på fotvården. Ja, I feel fine. Den låter, ja, den, men vi har inte skrivit ner den. Den kommer. Ja. Den har vi tänkt på. Det ska handla om fotvård. Ja, det är bra. Någon, har du ingen annan på låt? Du kan inte mycket. Let it be. Jag googlar lite. Ja, du googlar. Jag googlar lite. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, men let it be, kan vi ta? Let it be, ja. Vi återkommer där. Vad hade vi där också? Va, ja. I am the walrus. Det är ju självbiografiskt. Nu måste vi köra let it be först. För den kan vi. Let it be. Let it be, ja, vi kan helt enkelt ta den som den är. Här kommer originalet. Stämningsfull sång. För alla killar gillar något man kan kalla för mani. Det är att röra vid åt framparti. Vi vet att det är pinsamt, men vi kan ju inte låta bli. Det blir ju som en form av terapi. Vilket kli, vilket kli, vilket kli, vilket kli. Alla killars egen terapi. Vilket kli. Faktiskt inte let it be. Let it be. Originalet.